Ja, vi läser det i alla fall. Hesekiel 34. Så säger Herren Gud, jag ska låta en herde uppstå gemensam för dem alla. Och han ska valla dem, nämligen min tjänare David. Han ska valla dem och vara deras herde. Jag, Herren, ska vara deras Gud, men min tjänare David ska vara furste bland dem. Jag, Herren, har talat. Jag ska sluta ett fridsförbund med dem. Jag ska göra slut på vilddjuren i landet så att man tryggt kan bo mitt i öknen och sova i skogarna. Jag ska låta dem själva och landet runt omkring min höjd bli till välsignelse. Jag ska låta det regna i rätt tid, regnskurar och välsignelse. Träden på marken ska bära sin frukt och jorden ska ge sin gröda. Och själva ska de bo trygga i landet. De ska inse att jag är Herren. När jag bryter sönder deras ok och räddar dem från de människor som har hållit dem i slaveri. Sedan ska de inte mer bli till byte för hedna folken. Och markens djur ska inte sluka dem. Utan de ska bo trygga och ingen ska skrämma dem. Jag ska låta en plantering växa upp som ska bli till berömmelse för dem. De som bor där ska inte mer dö av hunger eller förkastas av hedna folken. De ska inse att jag, Herren deras Gud, är med dem och att de, Israels hus, är mitt folk, säger Herren Gud. Ni, mina få, den jord som jag förebet, ni är människor och det är jag som är Gud, säger Herren. Och så läser vi Psaltarpsalmen som kommer sist, den 23:e psalmen. Herren är min herde, mig ska inget fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han ger liv åt min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Även om jag vandrar i dödsskuggans dal fruktar jag inget ont, för du är med mig. Din käpp och stav, de tröstar mig. Du dukar för mig ett bord i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare flöda över. Jag, godhet och nåd ska följa mig alla mina livsdagar. Och jag ska bo i Herrens hus för alltid. De hade gjort om det lite här. Den var den gammaltestamentliga texten i evangelieboken i den förra utgivningen. Låt oss så bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Och vi sjunger sång 373. Upplyfter jag hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium, så skriver evangelisten Johannes i det 10:e kapitlet och från den 1:a versen. Jesus sa till judarna, jag säger er sanningen. Den som inte går in i fårfållan genom porten utan tar sig in från annat håll, han är en tjuv och en rövare. Men den som går in genom porten är fårens herde. För honom öppnar portvakten och fåren lyssnar till hans röst. Han kallar på sina får och nämner dem vid namn och för dem ut. När han har fört ut alla sina får går han före dem och fåren följer honom eftersom de känner herdens röst. Men en främling följer dem inte utan flyr från honom, för de känner inte främlingars röst. Denna liknelse berättade Jesus för dem, men de förstod inte vad han ville säga dem. Då sa Jesus än en gång, jag säger er sanningen, jag är porten till fåren. Alla som har kommit före mig är tjuvar och rövare, men fåren har inte lyssnat till dem. Jag är porten. Den som går in genom mig ska bli frälst, och han ska gå in och gå ut och finna bete.
Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att de ska ha liv och liv i överflöd. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är sanning. Amen. Den 23:e psalmen, som ju kallas herdesalmen, har ju betytt mycket för många människor. Och då handlar det om fårens stora herde Jesus. Och då är det vi som är fåren, och det är inte särskilt smickrande att jämföras med får. Vi som har sysslat med får, vi vet att det är ganska dumma djur, och dessutom är de ju så hjälplösa. Så är det verkligen så att fåren har behov av en herde. I synnerhet om det vimlar av rovdjur, när det är så som Jesus sa till sina lärjungar, att jag sänder det som får mitt ibland varja. Hur ska fåren klara sig där? De är helt känslösa. De är ju så totalt hjälplösa mot rovdjur. De behöver då verkligen en herde, för de har fiende som bara vill stjäla och slakta och förgöra. Så har du fiende som inget hellre önskar att arbeta på än ditt eviga fördärv, din eviga död. Du har en stor dödsfiende. Han tar det inte på skämt, den stora ulven. Han ungar dig ingen glädje och lycka. Han unnar nämligen att ingen får det bättre än han själv får det. Han som gjorde uppror mot Gud och blev utkastad från himlen, så vill han att alla andra också ska vara det. Han vill din eviga undergång. Och det står att han ger sig ingen ro. Han hastar, för han vet att hans tid är kort. Och nu är ju tiden det kortaste den någonsin har varit. Hur ska du då klara dig omgiven av fiende? Ja, till och med har fiende i ditt eget hjärta. Där finns de också. Och han har så många medhjälpare, den stora ulven. Hur ska det då gå? Ja, vi minns kanske att David berättade innan han går ut i striden med Goliat hur han har förföljt rovdjuren och dödat dem, och så har han räddat fåren ur deras skap. Den som har en sån herde kan vara trygg. Och så säger profeten Hesekiel, så säger Herren, jag ska låta en herde uppstå gemensam för dem alla, och han ska föra dem i bet, nämligen min tjänare David. Ja, han ska föra dem i bet. Han ska vara deras herde. Det är Davids son, min tjänare David, som redan David skriver om i den 23:e psalmen, att Herren är min herde. Han är min herde. Det är det enda som kan hjälpa mig. Någon kanske tänker att jag ska akta mig, jag ska verkligen göra så gott jag kan för att vandra på Guds väg. Och det är ju verkligen bra, men det räcker inte. Möjligen springer du inte rakt i gapet på vargen. Men vad hjälper det fåret som är mitt bland vargar om den tänker att jag ska verkligen akta mig? Nej, det är bara en sak som hjälper, och det är att ha den gode herden. Och det är så viktigt då att vi känner den gode herden, att vi känner hans röst. Känner han så vi kan säga att Herren är min herde. Och sen också kan säga att mig ska ingenting fattas. I den 22:a psalmen, psalmen innan, har Jesu försoningsdöd förutsagt. Och här i denna psalmen visas då hur alla kristna kan glädja sig och fröjda sig i sin Herre och frälsare, som är den gode herden. Som inte bara gav sitt liv en gång för sina få, utan sköter och bevarar och leder sin jord. Jag undrar om det är några här som har motat får eller drivit får. Det kanske inte är det. Jo, det är det. Ja. Det kan ju gå bra. Jag sa att man motar får liksom, men det är inget bra sätt när det gäller får. Det vill sig inte riktigt. Om det finns ett alldeles så litet utrymme, så smiter något igenom. Och smit ett igenom, så gör de andra det så gärna. När det gäller får så bör herden känna fåren, och fåren herden, så den följer herden. Då går det så mycket bättre. Det finns ju ett motande och drivande, läser vi i Bibeln, innan en människa kommer till tro. Lagen är en tuktomästare till Kristus, säger Paulus. Och de mer driver eller piskar den. Men det kan vi säga, det är Guds främmande verk. Hans rätta verk är att gå före och locka på fåren. När de har blivit rätta få som har lärt känna herden.
Lär känna honom sedan den barmhärtige frälsaren, han som är den gode herden som gav sitt liv just för mig. Men när det gäller mota får så är det som jag sa en egenskap som är så framträdande. Att råka ett smita iväg så är det nästan omöjligt att hindra de andra att följa med. Och så är de spridda över nejden. Det är den andliga situation vi ser idag. När några få har smitit iväg så följer så många med. Och så är arbetet så svårt att samla ihop dem igen. För då går de vart de vill bara. De går bara dit där de tror att betet är bäst. Och de ser inte de faror som lurar. Och så går de vilse i skogen och på bergen. Men om de blir varse sin situation så står det ju så fint i Psaltaren. Hur ljuvliga är inte då glädjebudbärarnas fotsteg som kommer över bergen och förkunna ett gott budskap. Ett evangelium för vilsegångna får. För få som har gått sin egen väg istället för Guds väg. När vi talar om fårens motståndare vargen så tänker vi väl gärna på grovt våld. Och så har det ju ofta varit och är. Men ofta så kommer han förklädd till en ljusets ängel. Och då har det många gånger varit mycket värre. För han kommer nämligen med ett bättre budskap än Bibelns budskap. Han tolkar det så vitt blir svart och svart blir vitt. Och så tolkande så det passar tidens värderingar i viss mån. Och så det passar vår fallna natur. Det handlar då om det allra första redan. Hur vi kommer in i Guds rike. Och så sa ju Jesus att de som inte går in genom dörren utan tar sig in någon annanstans. De är tjuvare och rövare. Det är alltså många som gör det. Jesus berättar hur vi kan komma in i Guds rike. Han talar om dörren dit. Men så säger han att många försöker sig bryta in andra vägar. Och så säger han att han är herden. Men han är inte bara herden för han är också dörren in i Guds rike. Ja, hur kommer man då in i Guds rike? En del hävdar att det är det lättaste av allt. Ja, nästan så lätt att det är självklart att man är där inne. Men så framställer ju inte Guds ord saken. Jesus talar om att kämpa för att komma in. Och att många ska försöka, men de ska inte kunna. Dörren är trång som ett nålsöga, säger han. Försök att komma igenom ett nålsöga. Det är omöjligt för människor. Det är bara möjligt för Gud att föra någon igenom ett nålsöga. Vi vet det var en gång en ung man som frågade Jesus hur det gick till att komma in i Guds rike. Och Jesus hänvisade honom till de 10 buden och så sa han, gör det så får du leva. Och vem lyckas med det? Ingen. Men det är ju det vi hör igen och igen i skriften. Var heliga som jag är helig. Och den som bryter mot ett enda bud har brutit mot dem alla. Då kan vi enligt Jesu ord säga att dörren, det är den uppfyllda lagen. Det är dörren till Guds rike. Om någon försöker komma in vid sidan av Guds lag så är han en tjuv och en rövare. Han är alltså en som stjäl ifrån Gud. Nu är det så med de andliga tjuvarna att de är väldigt frikostiga och delar med sig av sitt tjuvgods. De delar ut medborgarskap i Guds rike till andra precis på samma sätt som de själva har fått det, genom stöld. Och många sådana tjuvar får många anhängare. Det har vi sett i historien och vi ser det också idag. En lättare väg in i Guds rike. Bara hoppa in genom fönstret. Det är inte mycket bekymmer med den. Men det är inte de få som har lärt känna den gode herden som följer en sån tjuv. De hör felet i en sån förkunnelse. Även om den talar mycket om kärlek och barmhärtighet och sånt så är det rösten av en tjuv, inte av en god herde. Den gode herdens röst, den är tveeggad. Guds ord är som ett tveeggat svärd, läser vi ofta. Ett svärd som har ägg på båda sidor. Då är det synd och nåd. Det är lag och evangelium. Det är himmel och helvete. Djävulen, han har ett eneggat svärd. Det kan vara bara nåd. Bara kärlek. Men det kan lika väl också vara bara lag. Jesus han gör inte vägen för bred eller porten för vid. Men han säger att det finns en som har gått in genom dörren. Och därigenom har han blivit fårens herde. Vem då?
Johan som är den enda som har hållit alla Guds bud och så har dörrvaktaren öppnat för honom. Det är den gode herden. Han älskade Gud över allting och sin nästa som sig själv. Och det gjorde han i vårt ställe. Sen gav han sitt liv för fåren. Han drack den Guds vredes bägare vi skulle ha druckit. Och så blev han herde för fåren. Och så blev han också dörren in i fårahuset. Och så kan han leda de vilsegångna in i fårfållan, in i Guds rike. Han kan rycka fåren ur vargens käfta. För i honom blir den orena ren. I honom har syndaren hållit Guds lag. Den som tror på honom kommer inte under domen utan har övergått från döden till livet. Han har uppfyllt lagen i Jesus. Alla herdens får de lyssna till hans röst och ingen annans, hur man än försöker inbilla dem att det finns andra vägar till Guds rike som är bättre. Ni som har läst klassiken Kristens resa kommer kanske ihåg hur det var. Där en gång när kristen och trofast vandrar på den smala vägen så kommer det några från sidan och hoppar över staketet in på den smala vägen. Och så är de ju också på väg till den himmelska staden, menar de. Det var väldigt lätt sätt att komma in på vägen. Det var bara ett litet hopp. Men kristen och trofast, de hade ju vandrat genom den trånga porten i början på vägen. Vadå, sa de. Vad spelar det för roll? Vi är ju på precis samma väg som ni. Spelar väl ingen roll hur man kom in på den? Men kristen, han hade ju också fått en liten bokrulle som han hade inne i fickan. En pant, den fick han vid den trånga porten. Och den skulle han visa upp vid porten till den himmelska staden för att komma in. Och den panten saknade de som hade hoppat över staketet bara. Tänk så tragiskt för dem. Hur de nu sen än ansträngde sig kanske hela livet och vandrar samma väg som kristen och trofast så skulle de inte bli insläppta när de kom fram. För de hade som tjuvar och rövare gått in en annan väg än genom dörren Jesus. Och då förstår vi att det här är inget nytt. Det var inte nytt när Jesus sa det och det var inte nytt på 1600-talet när John Bunyan skrev Kristens resa. Det var inte alls ovanligt att man gick in i fårfållan på ett annat sätt än genom dörren. Men om det nu är så att Herren är vår herde, då är vi de lyckligaste får som finns. För då står det ju att mig ska ingenting fattas. Det kan ju vara så att vi tycker att det fattas oss mycket. Vi kan ha mycket nöd här i världen. Men vi behöver både nöd och nåd för att komma till målet i Guds rike. Hur skulle du nå fram till himlen om du bara hade medgång? Jag tror inte det gick. Och Gud säger, hur skulle jag lära dig att be om inte genom nöd? Och så är det bara fråga, när ber du mest? När du är i stor nöd? Eller när allt bara går bra för dig? När är du mest beroende av Gud? Men då ser vi ju på oss. Men när vi säger att mig ska inget fattas så skulle vi kanske i synnerhet se på Jesus. För Jesus fattas mig ingenting. I honom är jag ren och rättfärdig och himmelen värdig. Nu och i evighet. Och så finns det ju egentligen ingen nöd för Guds barn. Profeten säger att i all vår nöd var ingen verklig nöd, säger han. När en gång täckelse tas bort så kan vi se kanske att vår allra djupaste nöd, när allt var så svart så vi inte såg någon utväg, då var det ändå ingen nöd. För herden var ju med. Han hade omsorg om oss hela tiden och ville vårt bästa. Och för dem som älskar Gud samverkar allt till det bästa. Jag minns när jag var liten, som sagt, då hade mina första få. Jag hade ju väldigt pyssel med dem, får jag säga. Jag tyckte mycket om dem. Jag ville de skulle ha det bra. Och än mer gör ju så herden det med oss. Men det var ju lite sorgligt för de var ju liksom inte på samma våglängd som jag riktigt. Jag tror inte de återgäldade mina känslor som jag hade för dem. De var nöjda bara de fick mat. Och så är det ju gärna med djur. Men så är det ju så lika med oss också. Har du inte också sörjt över att du inte kan återgälda den goda herdens kärlek som du ville? Men precis som en god mänsklig herde söker den bästa mat till sina får, så för den himmelske herden sina får på bete.
Han för dem till gröna ängar där vi får äta av livets bröd och dricka av levande vattenkällor som kan släcka vår törst. Inte törst efter ära och beröm och bekvämlighet utan långt mer, som kan släcka vår allra innersta törst efter mening och verklighet. Ty vår herde är ju sanningen. Sanningen med stor bokstav, vars motsats är fiktionen, det påhittade. Han leder dig på rätta vägar för sitt namns skull. Och det är ju så bra att läsa det. Han gör det för att han är kärlek. Han gör det inte för att jag har förtjänat det. Han gör det inte för att jag är värd. Han gör det inte för att jag är värdefull. Jag är ju en syndare. Jag är ju en upprorsman. Han gör det inte för att jag vill det eller för att jag anstränger mig. Det må jag göra, för ingen kommer in i Guds rike som inte vill och inte anstränger sig. Men ordet säger att vi älskar det trots att vi är värdelösa och dödsdömda brottslingar. För sitt namns skull. Och denne herde som gav sitt liv för fåren, han vandrar med dem även i den mörkaste dal. Eller som det står i en del översättningar, i dödsskuggans dal. Om jag än vandrar i dödsskuggans dal. Och dit kan vi också få vandra. För det står att er tro ska bli prövad i eld. För att det ska visa sig om den håller måttet. Om den rätt tro. Då behöver vi ändå inte frukta. Hur mörkt det än blir. Vi behöver inte frukta något ont. Ty din käpp och stav, de tröstar mig. Där är den mörka dalen. Där lägger sig dimma och mörk över vägen. Man ser inte målet. Man ser inte segerkronan. Vi är bara som dödsdömda. Det känns dött och kallt i hjärtat. Man förnimmer ingen pant i hjärtat. Och världen verkar så viktig. Det är då vi må ta ett hårt tag i staven. Och vad är det för käpp och stav? Jo, det är ju den käpp och stav som Jakob vandrade med som en haltande kristen. Han var verkligen tvungen att ha en stav att stödja sig på för att kunna gå. Och så läser vi i Hebreerbrevet att när han skulle dö så hade han fortfarande denna stav. Fast han inte var upp och gick, fast han låg i sin säng, så drog han upp fötterna i sängen och så tog han staven och så tillbad han mot änden på sin stav och så lämnade han det här livet. Så kär ska man ha den staven, att man har den med sig i sängen, som när barnen tar med sig en nalle i sängen. Den är så kär så man vill inte skiljas från den ens på natten. Den staven träffar vi på många ställen i Bibeln. När Tamar skulle stenas för äktenskapsbrott så tar hon fram den stav som hon tagit i pant av Juda. Och den räddar den dödsdömda Tamar. Och vad är det som kan rädda den dödsdömde? Jo, det är ju evangeliet. Så är det Jesus själv som är staven. Det är han, den käpp och stav som tröstar och som vi haltande kristna får stödjas på. Och det är nog det som är skillnaden på fåren och getterna. Det kan ju vara många skillnader. Men det är också hur man använder och vad det är för en stav man har. I teorin så går ju nämligen både får och getter med en stav. De är så lika. Men skillnaden är att fåren, de behöver verkligen stödja sig på den stav de har. Getternas, den kan vara så mycket finare. Förr fick man en silverkrycka när man fyllde 40 eller 50. Det kan vara mer som en utstyrd biskopskräkla. Men får en stav se ut som en sån här krycka man får låna på sjukhuset, eller nu för tiden får man väl köpa den. För det som Luther säger, när Gud bygger en kyrka, då bygger djävulen ett kapell. Men han bygger ett så mycket finare, ska vi lägga märke till. Så är Kristi verk och hans gärning fårens enda tröst. Något eget har de inte att förtrösta på. Så får de stödja sig på staven, på Jesus. Fåren har, som vi har sagt, många fiender. Så snart ett lamm är fött ute så kan kråkorna komma och hacka ögonen ur det. Om det inte har något beskydd. Fåren har en svuren fiende. Och han har många medhjälpare som inte vill något annat än att dräpa det här livet. Den stora ulven, han har så många som hjälper till. För att stjäla och slakta och förgöra. Men vi har ju också fiender i vårt eget hjärta. De begär och passioner som finns i den gamla naturen. Och de får aldrig sin lust att vandra på livets väg. Och så har vi världen. Vi har onda människor som kan motarbeta oss. Men mitt i allt det här
så står det i salmen: du bereder mig ett bord mitt emot mina fiender. Där låter han bägaren flöda över. Så kan vi få uppleva det i det största motstånd, i svårigheter, att Herren låter vår bägare rinna över. Han ger mer än vi kan ta emot, och så smörjer han vårt huvud med olja. Vi får tröst och frid mitt i svårigheterna. Och så kommer vi till sist till det allra bästa. Godhet och barmhärtighet ska följa mig alla mitt livs dagar, och jag ska bli i Herrens hus evinnerligen. Det var inte bara David det gällde, att godhet och barmhärtighet ska följa mig alla mina livsdagar. Det gäller också dig och mig om vi är Jesu får. Jag vet inte hur du har det just nu, men tänk vilken trygghet att få vara Herrens får. Ett som han verkligen har omsorg om. Men hur ofta får vi inte stava på det här? Bara godhet och barmhärtighet. När vi drabbas av små motgångar, när inte bilen startar eller traktorn går sönder eller jag missar tåget eller blir sjuk eller arbetslös eller vad det kan vara. Godhet och nåd ska följa mig alla mina livsdagar. Och det slutar inte med godhet och nåd här i världen. Det slutar inte alls, för jag ska bli i Herrens hus evinnerligen för alltid. Herren är min herde. Mig ska inte fattas. Tänk att man kan få säga det. Tänk att du får säga det idag. Låt oss be. Ja, så tackar vi Herre att du är den gode herden. Du har mer omsorg om dina får än någon jordisk herde kan ha om sina. Du som har gett livet för dina får. Du som har blivit dörren in i fårahuset. Så ber vi att ingen av oss skulle tillhöra de tjuvar och rövare som försöker hoppa in genom ett fönster eller klättra över ett staket. Vi ber Herre för våra nära och kära och vänner och arbetskamrater som inte har funnit dig som en god herde, att de skulle kunna få finna innan tiden är slut. Så ber vi Herre att du tar hand om oss och bevarar oss, för själva kan vi det inte. Amen. Och vi sjunger sång 264, vers 1-6, 264.